Hej och välkomna till GTA! Hej, hej! Nu ska vi pimpa en Karin Sultan här. Också ny i det här paketet som vi pratade om i förra avsnittet. Inte igår, men det var... Sist var det. Här i måndags var det. Och idag är det torsdag, just det. Ja. precis. Det här är den andra bilen av dem som går och pimpa hos Bennys nu. Och trycker man på upgrade och så betalar man 795 000 här. Ska vi se där? Vilka schyssta sidepipes! Vilken schysst sidepipe! Ja, det var riktigt coolt faktiskt. Det var bara en, så att jag fick ändra mig. Ja, det var det! Men det var fräs som fan. Ja, det var riktigt coolt! Då ska vi, mosar vi på lite armor, och lite bromsar, och nu ska vi se front... Åh, jäklar vad många frontbumpers! 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9! Då ska vi se här. Frontbump? Ja. Ja, just det. Första, custom splitter. Mhm. Classic RS bumper. Ja. Sticker bump splitter. Den du. Drift RS bumper. Och det förra ser man inte blodet om man kör med folk. Nej, precis. GT bumper. Och den där var lång. Den gillar jag. Ja, den där tyckte jag var jätteful. Jag tyckte den var cool. Street SPL bumper. Den var ännu coolare. Vented GT bumper. Ja, den var inte lika coolt. Det här är lite banracing på den där. Ja. Race bumper och du! C1 loop bumper. Oh! Sen beror det lite på vad man ska ha för stil på bilen. Mm. Det här tycker jag är banracing med de där hålen där framme. Ja. Det här är vi mer ut på vägen. Ja, det här är vanlig Volvo. Ja, ja. Nu var det, tog du nog lite grann där. Jag tar den där tror jag, för den var längst ner, så den är säkert coolast. Yes! Ska se. Man låser upp den på 73, okej. Då är det rear bumper, var nästan lika många där. Sitter på arslet här då. Jag ska bara se vad den först, vad den för hette den där. C1 loop bumper, jag tänkte... Om det Karin heter den här, va? Bilen heter Karin Sultan RS. Twin turbo 3,5 RS där, just det. Jajamän! Då ska vi se här då. Har jag någon som är riktigt låg? Bippu rear bumper heter den där. Vet du? Bippu. Lackre Bippu. Vad fan är det här? Bara en klump. Ja. Det var den är inte klump. Nej, det var den inte. Nu den, ser jag. Vingar, det var ju inte så snyggt. Men det kan man skopa upp lik med kanske. En Venturi-tunnel. Eller snö. Ja, snö går nog. Där kan du åka på åken. Där är jag och plöja. Ja. Ploga. Nej, det fanns ingen som matchade den fram. Nej. Men det var ganska fränt det där ändå. Ja. Vaha, det blir rätt extrem den här bilen. Mm. Känner jag. Det blir den faktiskt. Rent spontanitetiskt. Nej, det är inte som man såg från början när du körde in den. Att det var en liten sketen. Nej, det här blir något helt annat. Ja, vi tar den där. Vad jävligt. Jag kan säga att det är Modern Meets DI. Ja, precis. Nu är det framlyserna här. Headlight trim. Custom eyebrows, carbon eyebrows. Hey. Basic headlight vents. Aha. Det är nog ventilation vid lyser, ser du då? Ja, jag vet inte fan vad det ser ut som karbon vid lyserna. Ja, primary color light covers. Ja, det var gullig. Secondary color light covers. Ja, för det ser som att du fick solglasögon. Precis, carbon light covers. Jag hoppas att den där, se hur lyser lyserna. Det är båda som lyser där, men här lyser ingen. Men kanske lyser igenom. Oj, nu försvann du nästan här på Skype. Åh, jäklar, det är ju en jätterobot! Åh, vad coolt! Ja, vi pausar. Okej! Tillbaka! Hallå! Hej! Det har gått ett dygn nästan. Nej, ett halvt dygn. Ja, det här är inte en samma dag. Nej, det är det inte. men vi står på exakt samma ställe i alla fall. Ja, med precis samma bil och jag har inte gjort någonting mer med den förutom att provkört den lite. Jag önskar att jag kunde gå ut här och kolla runt. Liksom bara gå runt. Ja, faktiskt. Det skulle jag också bli. För ibland så ser man inte riktigt vad man gör. Precis. Bara gå in i first person och bara kolla runt lite. Ja, exakt. Man kan zooma med left trigger, vet jag. Ja, det kan man göra. Lite grann. Nu kommer min sultan hem! Nice! Du köpte också en sån här nu för vi ska testa dem. För att jag tyckte att den här verkade rätt snabb. Ja, precis. Jag kan ju trimma upp den med de värsta grejerna fast inte pimpa till sån där superbil som du har. Precis, och se ifall det är någon skillnad. Ja. Nej, ögonen var jag på. Lyserna. Okej, här var vi på ju. Ja.
Nu lyser inte lyserna alls, det gjorde de igår. Ja, det gjorde de faktiskt, men du... Och för er så är det för några sekunder sedan när jag höll på att testa lyserna, då löste de, men inte nu. Det är ju natt ute, det borde lysa och det borde... Ja, jag vet inte. Nej, jag vet skit inte. Skit i det! Ja, jag antar att det kommer att lysa sen. Det här är secondary color, den tar vi tror jag. Jag tyckte den där var rätt cool. Jaha, visst. Ja, men jag faktiskt. Eller den vita. Ja, det är primary color, så det där kommer ändras med det vita. Och den här kommer ändras med det svarta. Tör det svarta det? Fog lights! Ooh, det här är... Alltså, det där ja! Colin McRae-lampor. Ja, det där vet jag inte. Det där var inte så... Det var inte så banracigt det där. Nej, det var det inte. Det var mer Wally. Ja, du åkte ju skogen och så är Wally. Ja, precis. Här har vi ett roof vent. Det är ju också... Jaha, där ja! Jag ja, på det. Taket. Det är ju... Det är också lite rally. Det är lite fin detalj. Ja, det är ju en detalj. Men jag tar den så länge så får vi se. Yes! Dörrar! Oj, oj, där fick du något... Det är ju en sån här vindskyddsgrej. Så du inte blir förkyld. Och där då? Den! Nu kan du fan ramla upp och ner utan att skada dig. Ja. Men den var röd och det gillade jag inte. Så jag tar den där. Ja, den var fin. Roll cage. Åh, det fanns massa olika. Aha! Nu kan du rulla. Då ska vi se. Street half cage. Dash dodger cage. Vänta, vad var det för skillnad? Ja, det var det framme också. Det andra är bara bak. Padded dash dodger cage. Full padded roll dash. Cage. Padded. Padded dash. Och så har vi padded full roll cage. Ja, det var jättemånga. Det ser ut som jättemånga säkerhetsbälten som har suttit i kors. Ja, bakifrån ja. Ja. Just det. Det syns det ju. Ja, men vi kör på den där. Den blir bra. Yes. Motorn. Woo! Där öppnades den ja. Karin står på den. Ja, det... Ja, och den rör sig, den puttrar. Rör sig motorn? Ja. Ja, det gör den faktiskt. Le puttro. Här har vi primary color, secondary color, polished och carbon. Ja, polished skulle jag ta. Jag tror faktiskt, jag kommer nästan aldrig öppna huvudet. Det är väl någon kanske som tappar huvudet. Men jag tror att jag kör på secondary color. Mm. För jag hoppas att insidan, det där som är vitt där inne kommer att målas med. Med resten av bilen. Ja, allt som är svart där. Ja. Oj. Här var det ännu mera grejer. Ja, där framme också. Oh, jävlar vad syns igenom där. Nu ska vi se. Primary color, secondary, polished, carbon, black exposed, blue exposed, red exposed och purple exposed. Oh. Black exposed. Det är ju frågan om man skulle... Jag gillade ju exposed, det gjorde jag ju. Men luftfiltret är rött där, ser jag. Ja, där. Det är ju... Kan du... Nu ska vi se. Nej. Du, jag hade inte trimmat bilen. Nej! Och ändå tyckte jag att det gick jättefort. Nej, jag kör nog på röd, för det gick inte att ändra färgen på luftfiltret. Yes! Så att det matchar. Och sen har vi struttbrace. Struttbrasen, var sitter den då? Det är den rakt över där. All right. Tvärs över. Mm. Då har vi polished, carbon, medium, polished, medium, titanium. Titanium. Det var rostig. Ja. Svetsad där vid kanten. Ja, precis. Det står titan. Ja. Sen har vi triangulated. Wide, large. Ooh. Sticker bomb. Nej, det vill jag inte ha. Nej. Den där var jättestor. Ja, det var den. Jag gillade ju nog den där. Faktiskt. Ja, det är inte så jätteviktigt att man inte öppnar huvudet, men... Ja. Nej, jag önskar att det är... För hade det varit på riktigt så har man såna där för att bilen ska bli lite styvare. Så det är vajsing. Så att den inte blir vajsing. Okej. Vajsing. Oj, nu är det exhaust. Det här blir spännande, för att det här är ju original på den här bilen, det här avgasröret. Yes. Och den lät ju coolt redan som det var. Nu är det bak alltså, eller? Nej, på sidan. Ja, just den. Oh, jäklar stor. Oh, det där är original. Ja. Då har vi straight side,
Coolt! Det är ingen ljuddämpare. Nej, det är det inte. Slashed side. Twin short. Twin straight. Ja. Big bore. Oj du, den ser ut som, alltså det ser ut som det är fel på bilen. Ja. Och ändå så rätt. Ja. Att, fan, jag skulle vilja prova dem. Alltså här inne och gasa och liksom för att höra om det är någon skillnad. Jag tror inte att det är det. Nej, jag tror inte heller. Jag tror exakt samma ljud. Ja. Men det kanske kommer ut mer rök när du har den där. Där hör jag lite. Jag hörde lite ljud när jag gick ut därifrån. Nej, nu vill han inte. För han gasade till lite. Gick du ut? Nej. Nej, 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 gick ut i menyn. Jaha. Ooh. Nu hittar du något. Jag ser den längst ner här. Den tycker jag ser rolig ut. Den här heter Secondary Color. Mm. Carbon. Primary Color Bolt On. Ja, Bolt. Ja, just det. Secondary Bolt On. Carbon Bolt On. Och sen har vi Wide Body som kommer där. Ooh, vad bred den blev. Den ska du ha. Vad bred den blev. Den blev fan snygg nu. Jag vet inte. Jag gillar den fram... Från sidan vet jag inte om jag tycker om det. Tänk dig en hamster som har murat in i munnen. Ja. Och sen... Jag trodde den skulle vara snyggare. Bootylicious Babe som har jättestora höfter. Ja, exakt. Som äter jättemycket och har murat in i käften. Själva bilen vart inte bredare för det var exakt samma bredd som skärmarna som redan är. Mm. Jag gillar den där. Nej, fan. Jag går på secondary color bolt on. Åh, tråkigt. Ja. Liva little. Liva little. Liva little. Liva little. Nu är vi fronten här. Och till alla våra finska tittare säger vi liva little. Ja, precis. Då står det remove grill står det här. Då blir du en ko. En ko, ja. Ja. intercooler, twin fans. Intercooler with water sprayer. Och monster intercooler. Oj, oj, oj. Den där var skitfull. Den där med den fjädrade den. Den där, ja. Ja, den var skitfull. Ja, det var inte så fint. Och det här har vi med vattensprut på intercoolern. Den där gillade jag ju. Men det såg nästan ut som den där. Måste du fylla på med vatten hela tiden? Ja. Ja, jag får hoppas på att det regnar mycket. Jag tog monster inte cooler. Yes! Nu ska vi se, hood. Fan vad grejer det fanns på den här! Ja, det verkar som det. Twin vented, carbon vented, carbon scooped, carbon twin vented, sticker bomb. Och den där gamla. Power bulge hood. Man kan få hela bilen och bli helt knarkig alltså. Ja, jag tror att det verkar som det. Det kan man på Panton också. Ja. Den lilla skiten. Vented och scooped. Och jag tänker ta den här för att det här är lite så här Subaru-aktig. Den här bilen ser lite Subaru-aktig ut. Det ska väl vara någon Mitsubishi Evo. Och sen var det någon Lexus eller vad fan det stod också. Jaha. Nu var vi på tutjäkulen här. Nej, nu köpte jag fel. Åh nej, vad slösar jag 32 750 spänn. Nej! Jag köpte fel tuta. Inredning. Trim. Trim design. Oj. Ah, jag får en sån där på rutan. Ser du den? Jävlar vad den lös. Ser du? Jättemycket glow på den, ja. Sån här har jag gjort på en bil en gång. Jag målar med målarfärg. jag var för snål för att köpa en så jag målar. Det funkar skitbra. Det såg inte så fint ut inifrån, men utifrån såg det bra ut. Ja. Nu kan vi ändra färg här. Nu är det ju, nu var ju luftfiltret rött och sen var ju den här kamdreven var ju röda. Så att då kanske man skulle köra lite röda stolar har du och sen har du röda stolpar där inne. Just det, för jaha, det ändrades där också. Ja, det såg inte taket jag. Där. Mm. Ja, det bak också ser jag. Mm. Ornament, det vill jag inte ha. Dash. Street interior, semi-stripped, raised dash. Åh, jäklar, knappar. Tänk du! Det där är DeLorean.
carbon dashed and stripped interior och flocked. Tar den här så kan du åka tillbaka i framtiden. Ja, det här var ju knappar till förbannelse. Ja. Jag tror jag kör på karbon här. All right. Dials, nu kan jag ändra mätare. Jaha. Oj! Det, titta där då! Kan du köpa till extra mätare? Eller den flyttar sig. Ja, precis. Taco and glovebox cage. Taco? Ja. Men vad är det för skillnad? Den går bara fram och tillbaka. Taco dispenser, den skulle man ha. Nej, men det är väl bara att den sitter på olika ställen. Men här är ju där, här är den ju på sidan. Ja. Och här är den i mitten. Ja. Och här är nästa, också på sidan. Och här är nästa i mitten. Och nästa och nästa. Det är inte samma som jag går fram och tillbaka emellan. Nej, de ser väl lite olika ut. Jag tror inte de gör det faktiskt. Okej. Okay. Men jag tar den... Jag tar den där för den var dyr. Den var dyr? Jag brukar också säga så. Nu är det dörr här. Ja, carbon door card, aluminum, carbon panel, primary color, secondary color, aluminum raised door cards och carbon raised door cards. Du vill inte ha den med hål i, va? Det här är ju för att bilen ska bli lättare, för att den ska gå snabbare, men jag tror ju inte att det gör någon skillnad i spelet. Nej. Jag tror jag går på... Nej, men det här är ju race. Vi kör secondary color här. All right. Med bolt. Ja, precis. Och nu är det stolar. Nu ändrar jag säten. Fast jag får bara se bakifrån. Nej. Jo. Jag sitter i baksätet och tittar nu. Jaha. Ja, sport painted. Oj, den där ser ut som plast. Carbon ballistic fiber. Painted tuner, carbon tuner, ballistic fiber, painted bucket och carbon bucket. Ja. Då kör vi nog på painted här. Painted bucket. Steering wheel. Det är kul. Nu ska vi ha ratt. Ratta-ratta-ra. Det finns ju så, den här bilen hade nog mest grejer att välja på av alla. Den är så billig och sen dyr och sen så har den skitmycket grejer sen. Ja, för alltså alla, varenda del jag köper kostar ju så här mellan 20 och 70 000. Ja, ja, ja. Så det är ju, det blir väldigt, väldigt mycket pengar fast bilen inte kostar någonting. Här står det Karin på den här ratten. Ja, det är ju din gamla kärlek. Här står det ju Karin Twin Turbo 3,5 på ratten. Ja, den hade lite knappar också. Apex Professional, det är samma färg som på en Xbox-dosa där. Ja, vad där vi sa igår också. Eller i förra videon. Ja, i din video. Ja. Ja, det såg jag aldrig, ja. Nej, just det. Här är färgen på... Ja, på insidan är. Ja, då måste vi ju nästan ha röd där. Blodröd. Ja. Eller vänta nu. Vad många röd det var. Nej, den där tar vi, tror jag. Den där lös lite mer. Torino Red. Så, yes. Då blir lysen. Headlights. Nu köpte jag sin ovankit här. Det syns inte. Baklysen lyser, men inte framlyserna. Det gick bak, ja. Ja, jag hoppas att... Den här ska jag... Jo, ska jag ha neon. Jo, jag köper neon. Det är klart du ska ha neon. Jag hoppas att man kommer att se lyserna fram. Ja, det kommer man. Det tror jag säkert. Men de funkar igår. Ja, ja, det är sant. Det är sant. Oh, nu är det sån här. Nu, Sultan RS. Då ska jag nog måla bilen först. Ja, tycker jag. Så att man vet att... Jag tycker att jag sticker så den där skiten. Ja, det är ju så fult. De här, alltså den som heter sticker någonting. Stickerbomb. Stickerbomb, ja. Ja. Vilken är det där? Den här, den där ska vi ta svart. Svart. I och för sig, den kanske... Ja, vi kollar secondary här hur det ser ut. För jag tänkte ha röd på det här. Åh, jäklar! Det var ju ganska bra. Ja, det blir coolt. Faktiskt. Ja, jag kör på det där. Så får vi se hur det passar med... Hade du någon sticker på sidan? Trim color. Ja, det har vi ju ändrat. Ja, precis. Där ska vi... Där hade vi den. Se hur det ser ut. Om det vart dumt med svart kanske. Där passar det ju bra. Men jag tänkte den förra. Den där? Ja, det tyckte jag var ganska coolt.
Ja just det, sen står det Karin på huvudet också. Ja, det gjorde det. Karin Racing Auto Performance. Jajamän. Men det här ser ut som någon cigarettreklam. Det är det också. Ja, så är det det. Det står Redwood Cigarettes. Ja, på huvudet. Ja, jag kollar på sidan. Karin Performance. Princess Robot Bubblegum. Yeah! Wow. Den där var ju lite mycket. Det är ju coolt ju. Ja. Det där skulle jag ha. Ja, det vet jag. Jag tror jag kör på den här cigarettreklamen. Så då kan du ha ett stort cigarettpaket. Ja, precis. För den var röd. Och så, det var ju precis samma röd som jag redan hade. Precis. Plates. Synd att du inte får extra betalt för reklamen där. Ja, precis. Du får så en summa per dag i spelet. Det hade varit trevligt. Ja. Roof. Åh, oh, takvinge. Jaha. Där är ingen roof spoiler, vortex generator, carbon roof, carbon roof and spoiler och carbon and vortex. Jaha. Så jag tror att vi kör på den där. Så Karin där också. Ja, det står Karin fan överallt. Mm. Skirts. Om ni undrar vad bilen heter så heter den alltså Karin. Ja, nu står det Karin på stänklappan också. Ja, det gjorde det. Vad står det här då? Side skirt extension. Ja, det går ut lite. Ja, just det. Jag vill ha med de här. De här gillar jag. Secondary color mud flaps. Ja. Stänkskärm, stänkskydd. Mm. Spoiler, nu är det vinge. Yes. Midlevel. Painted RS. Midlevel GT. Vad svårt att se. Där har vi. Short lip, extended lip, bolt on ducktail. Drag spoiler, stock car spoiler och carbon wing RS. Den där tyckte jag var snygg. Ja, det var tufft också. Den det där är typ så här Mitsubishi originalvinge. Men det där såg inte den andra. Hade vi inte typen? Ja, just det. Oh, jävlar. Vänta nu! Fanns det fler? Jaha, jag tror det var slut. Rally, carbon, high level, carbon wing 2, extreme downforce BGV. Skapligt. Muscle killer wing. Ja, det kan man säga. Oj, oh, där, oj. Den var högre än bilen. Tarmac Attack Wing. Fan, vad ful. Vad ska man med den till? Ja, det är en vinge på en annan vinge. Ja. Ja, det där var riktigt, riktigt fult. Det där är ju... ett öppet cigarettpaket. Det där är också ett cigpaket. Ja, precis. Ja. Den var lite stor. Den här är ju rejäl. Det är ju den där jag har på... det är så jävla ful. Den där har jag på min, den här... den här skyddsskottsäkra bilen. Ja, tyvärr. Vad nu den heter, jag har glömt. Nej, jag kör den. Jag kör den där. Den blir right. Bra. Nu tog vi den. Suspension. Bam! Transmission. Oj! Super transmission! Så. Street Sport Race Super. Super ska du ha. Man låser upp den samtidigt som race. Ja. Huh. Fan, du kommer ju köra två varv runt men jag bara hunnit ett halvt. Ja. Turbo. Jag kan inte tona bilen för då ser man inte alla coola grejer där inne. Wheels. Jag behåller nog däcken. Wheels of death. Faktiskt. Så länge. Mm. Ja, ja. Så, nu åker jag ut. Yes! Då ska vi hämta... min bil. Ska ringa mekanikern här. Se att du tar det försiktigt. Ah, jag lyssnar på ljudet. Jaha. Jag tycker det är coolt. Sultan heter den. Ja. Så när han kör förbi den så ska jag bara trimma upp den lite snabbt. Nu har inte jag öppnat alla trimgrejer. Nej, det var väl en grej som du inte hade. Ja. Jag tror att den låter faktiskt mer än vad du gjorde med det andra avgasröret. Ja. Fan, den här bilen vart jag nöjd med. Ja, det är bra. Ja, den var tuff faktiskt. Ja, det var ju så sjukt mycket att välja. Det var ju fan mer på lowrider-bilarna. Helt galet. Är det min gula sultan? Ja, nu har jag Los Santos Transit här i vägen. Aj då.
Ja, precis. Nu ska du trimma upp den där rackaren så ska vi se om det är någon skillnad. Mm. Så vi provar original här ute på gatan bara? Mot den där? Ja, det kan vi göra. Vi kan köra... Det där ser ut som en helt vanlig bil. Ja, precis. Det här är samma bil som du har, så att det... Ja, det är samma. ska vi bort åt höger här då? Ja, vi kan bara köra. Så typ bara 3, 2, 1 och så kör vi. Ja, 3, 2, 1, kör! Hej då, softies! Ja, du vann. Ja, det... Just där var det skillnad i alla fall. Men får vi se hur det blir när... När du trimmar upp han. Mm, jag flög min motorhuva. Nu ska jag köra in! Ja, redan. Ja, ska du med in eller ska jag... Jag kan bara trimma lite snabbt. Jag kör bara trimmet, får vi se. What you looking for? Your mama! För det borde inte vara så stor skillnad på ett trimsteg. Upgrade? Nej, det vill jag inte göra. Armor ska jag ha. Bara, oj, råkar trycka på den där upgraden. Ja. Oh. Bennys Original Motorworks står på bilen också. All right. Såg jag. Ja, det var lite andra grejer jag inte kunde ta också. Typ allt i slutet. Okej, okay, men trimgrejerna får du ta. Ja, alltså det, när jag trimmar, ja. Ska vi se, roof. Vad fan, jag trodde du hade fått allt ihop. Suspension. Nej, nej, jag har level 71 till exempel på. Ja, det men det är suspension, va? Ja. Ja, precis. Det går jag ju inte fortare av. Windows. Turbo ska också. Turbo tuning. Men du har fått sista motorn väl? Ska se. Engine? Nej. För, hur mycket är det? Rank 90. På motorn? Japp. Jaha. Då har de ändrat det. Förut var man ju bara tvungen att vinna race. Ah, ja, okej. Nu är det trimmat. Skriv i kommentarerna. När fan ändrades det? För att när fan ändrades det? Ja, för jag låste ju typ sista motorn när jag var level 20 eller något sånt där. Ja. Ah. Okej, vi kan bara köra typ här framåt då. Ja, det kan vi göra. Vad har du för grejer på bilen? Du har steg 3 på motorn då? Ja. Och turbo? Turbon har jag. Och växellåda har du steg 3 också då? Ja, allting är liksom näst bästa. Ja, okej. Okay. Ja, då kör vi på 3, 2, 1, kör! Ja, hejdå. Det var... Men sen när man kommer upp kanske, då... Ja, du åker fortfarande snabbare. Ja, men inte så mycket fortare. Nej, men tillräckligt. Ja, i ett race så hade det varit... Jobbigt. Ja, då hade jag varit kört. Men du är ändå väldigt nära där bakom. Men en grej jag tänkte på. Det var gasa lite med den där. Det låter ingenting, eller? Ja, men det låter som en vanlig bil. Ja. Hör den här. Nej, inte snoga. Det kanske hörs mer hem hos dig. Ja, det är, ja, i och för sig så kan det vara. För att den där låter... Om vi byter den. Jag kan inte motstå. Om vi byter bilen en gång. Ja, det kan jag. Så för då ska vi jämföra ljud här. You idiot. Ja, det här var helt annat ljud. Visst är det då? Ja, det är mycket annat ljud. Jävlar vad han gick. Ja. Vad var du sladdar? Ja, det finns ju inte en liknelse på ljudet i bilarna. Nej. Det tyckte jag var coolt att de ändrade det också. Ja. Det var inte bara avgasrör utan det var... jag fick det där ljudet när jag köpte paketet. Det är som på riktigt. Ja, precis som på riktigt. Det är nästan som att köra en riktig bil. Vi behöver ju inte ha någon riktig bil när vi har GTA. Nej. Ska gömma mig för åh jävlar, jag skallar en kärring. Är det nytt? En kärring? Jag vet inte. Man har väl inte skallat folk förut? Ingen aning. Jag sprang fram till den och tryckte på slåknappen och då skallade jag en istället. Jaha, du får googla. Ja. Kom, ska jag prova? Ja, skalla mig. Nej, skalla mig då. Nej, okej. Skall! Nej, okej. Måste det vara bakifrån? För jag gick upp bakifrån. Ja, då ska jag bara... Men vänd om då, gubbe! Så. Nej. Testa på mig då. Men vänd dig om! Jag vet inte, man får springa bort lite. Ja, så. Nu. Fuck man, are you high or something? Vad fan då? Ska du köra på mig med? Nej. Tur det är för dig. Nu ska jag slå dig, Softies! Nej. Aj! Det blir väl random vilken...
animationer på dina tröjor. Åh jävlar! Fan! Vad hände där? Kan jag gå upp på den här kanten här förresten? Oj. Jag skulle stå där nere bara. Vi honkar på här. Ja, det får vara slut för idag i alla fall. Ja, det får du faktiskt vara. Jag ska göra så den här lastbilen voltar. All right. Ja, det stannar! Jag tycker det är skitroligt. Ja, det är coolt. Ni får jättegärna lämna en kommentar och en tumme upp. Så kommer vi att synas imorgon i Minecraft! Minecraft! Jag var tvungen att läsa schemat. Ja, jag har inte det öppet heller. Men det är Minecraft imorgon. Yes! Då ses vi då! Hej då!